Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Idag så ska vi öppna årets första 18 plus kalender. Alltså en så kallad vuxen kalender. Och det här är alltså en erotisk kalender som ofta är riktad till par. Och det här är då Naughty and Nice. Jag öppnade den här även förra året. Det var den mörkgröna för er som minns. Jag har fått inte bara en utan två, så en av er kommer ha chansen att vinna en sån här. Och jag har aldrig tävlat ut en sån här vuxenkalender innan. Och det blir väldigt kul. Hur man vinner den här, det står nere i min beskrivning. Och då, jag lägger ner den på golvet nu, det står nere i min beskrivning. Och ni tävlar i kommentarsfältet. Den här har jag fått utav Lastly. Om ni följer dem på TikTok, om ni inte gör det så borde ni göra det. De är så himla roliga och de visar så mycket roligt och nyheter och så. Lastly är alltså en, det här är inget reklamsarbete, jag får inte betalt för den här videon, inga sådana grejer. Men jag tycker att det är värt att hypa Lastly lite och jag har handlat där massor. Och de är så himla trevliga och hjälpsamma och duktiga och goa. Jag tycker det är så kul. Den här kalendern finns att köpa på flera ställen. Men som sagt, jag har fått den här utav Lastly. Nu hörni, så ska vi ta av då. Jag har fått en liten bow på just från Lastly. Jag har inte ens tagit av sliven, men det är alltid lika roligt att öppna, vad heter det, att öppna vuxenkalendern tycker jag. Och jag tycker också att det är jätteviktigt att prata om sex och samlevnad på ett sätt som är roligt och avslappnande. Det behöver inte vara så himla big deal. Och jag vill också säga att jag vet att jag säger 18 plus, men det är liksom ett requirement från YouTube att jag märker ut det här som 18 plus. Jag förstår att sexualitet och sådär inte börjar dagen vi fyller 18, men ja, det här är, mina följare är i regel vuxna. Jag behöver inte ursäkta mig, jag vet det. Men jag vet att det brukar vara en del som är lite, som blir lite kränkta av de här videorna. Och vet ni vad, då behöver ni inte titta. Jag tycker i alla fall att det är så himla roligt att prata om sex och samlevnad. Och jag tycker att det är något vi borde prata om mer. Och så, jag vet att det också är många av er som är sugna på det. Sugna. Nej, men ni är sugna på att prata mer om det. Nu hoppar vi in, den är jättefin. Förra året var den som sagt grön om inte jag missminner mig. Och den här är alltså röd, rosa, silvrig i år. Jättefin. Nu tjatar vi inte mer om det, vi öppnar lucka nummer ett. Jag vet tyvärr inte på rak arm exakt vad den här kostar. Men jag har för mig att alla de här lite mer premium erotiska kalendrarna förra året kostade 2000 ish eller lite mer. Så de är ändå ganska dyra, men det är också för att vi ska få lite kvalitet på grejerna och inte bara massa bös. Och i några av kalendrarna förra året så var det ganska mycket bös. Men jag minns faktiskt inte hur det var med den här. I första luckan då i Naughty and Nice kalendern så får vi en, det är i alla fall en vibrator av något vis. Oj, den är röd i år. Förra året så var de, oh, det här måste ju vara typ en lufttryck eller? Det är i alla fall man sätter på fingret här onekligen. Ska se, ibland är det lite batteri i dem, ibland är det inte det. Det verkar inte vara det här. Det är i alla fall, den heter Lina och det är en tapping toy. Jag gissar att det är för jag kan inte säga vissa ord. Jag vet att det blir lite, du vet, jag pratar runt om saker i de här videorna. Men om jag säger vissa ord eller uttrycker mig på ett visst sätt, så tar jag YouTube ner de här videorna. Så jag försöker vara lite försiktig, hörni. Men det här är onekligen kanske till mer för den kvinnliga njutningen. Och jag tror att det här är lite av en lufttrycksgrej. Och laddare kom givetvis med. Jag stoppar tillbaka dem i de här små påsarna. För att jag öppnar, om det blir som det ska i år, så tänker jag att jag ska öppna en del 18 plus kalendrar om ni tycker att det är roligt. För att jag tycker att det är viktigt att prata om. Och roligt att prata om. Så då kan jag givetvis inte behålla allting. Jag vet att Fredrik är borta väldigt mycket, men man hinner bara vibrera så mycket, hörni. På en, man hinner bara vibrera så mycket. Så att säga. Jag har ju ändå ett jobb att gå till. Nu hörni, så ska vi öppna lucka nummer två. Jag tror att jag kommer behöva den här. Jag har som en liten spatel här. För att få ut dem ur kartongen. Okej. I lucka nummer. Jag tog sönder kartongen. Oh well. Så har vi fått en spray. Vi har fått en room mist. Amber och sandalwood. Alltså en doftspray till rummet. Är det set the mood eller? Jag kan inte snurra av den här. Jag sprayar lite. Åh, den här luktar jättegott. Amber och sandalwood. Väldigt sexigt. Spray some mist in your bedroom to enhance the mood. Sure will, boo. Sure will. Stoppa tillbaka de här så att jag inte slarvar bort dem. En mood mist, alltså. Trean har vi här uppe. I lucka nummer tre så har vi en till vibrator. Och det här är en
Bullet vibrator. Jag vet inte om jag får säga det ordet, men nu har jag sagt det några gånger redan, så jag fortsätter med det. Alla tillbehör har ju givetvis då en laddare med sig, och jag älskar att den har en sån här jag kan sätta på nyckelringen. Ja, ni förstår. Oh, den här funkade. En liten, oj jävlar vilken vibration. Det här är resevibratorn, hörni. Love that for us. Alla de här produkterna är ju också gjorda i silikon, vilket är kroppssäkert. Så att man kan med gott samvete ha så roligt. Den här är också helt water resistant when briefly submerged into water. Så du kanske kan ha den i till exempel duschen, inte kanske i badet, gissar jag. Spännande! Jag kan ju säga av de här två så tror jag att den här kommer gå hem hos folk. Lufttrycks. I can guarantee you it's very nice. Alltså den typen av prodeluring. Lucka nummer 4. Har vi en kräm av något vis. Det här är en lubricant. Alltså ett glidmedel helt enkelt. Och det är ett vattenbaserat glidmedel ser det ut som. Här kommer en liten vove. Det är inget bra att prata om sådana här saker framför sina barn. Men det här är i alla fall ett glidmedel. Ett vattenbaserat glidmedel. That's nice. Jag kan ju verkligen rekommendera, om ni inte har gjort det innan, att använda ett glidmedel. Det har ju egentligen ingenting med typ din förmåga att bli våt och så. Det är bara lite mer nice. Det hjälper liksom till. Lucka nummer 5. Eller våt, du kanske också använder saker på ställen som inte blir naturligt våta, givetvis. Lucka nummer 5, i den så är det... Oh, är det här ett ägg eller? Ja, male stimulator. Som sagt, de här... ja, det är det. Det sitter här, jag ska inte dra ut den. Men det här är alltså en ganska mjuk silikon, ser ni det? Och man kan helt enkelt... Ni kan ju tänka, det är ett hål här. Vad man kan stoppa in där i. Och sen ska det hjälpa med... en aktivitet som du kanske gör med händerna. Och gud vad man får prata runt det här. Väldigt... squishy, det är som en squishmallow i konsistensen. Otroligt populärt. Första gången jag såg en sån här ens, vi pratade om det här lite förra året. Men jag har en kompis, jag behöver inte nämna några namn. Som, då, gud jag ska inte, nej vet ni vad, jag ska inte ens gå in på de historierna. Det är inte snällt mot mina vänner, det kanske går att avslöja eller gissa vem det är. Never you mind, de här väldigt populära. Och jag tror att från början så är det ett hjälpmedel för dem som till exempel har, kan ni inte säga de här orden. Ont på sedd könsorgan eller typ har en ökad känslighet och så. Så kan det här vara liksom lite, ja, väldigt populär produkt som jag tror att jättemånga skulle gilla. Det också går både i för egen njutning och för partnernjutning. Herregud, jag undrar känsliga YouTube i år. Vissa år jättekänsliga, vissa not so much. I lucka nummer 6 så är det en spray, en rengöringsspray snälla. Ja! En intim och toy cleanser. Någonting, alltså vi pratar inte om det tillräckligt kan jag säga. Som folk jag tror är lite dåliga på. Jag vet hur dåliga ni är på att tvätta sminkpenslar. Så jag tänker tyvärr anta att ni är lika dåliga på att tvätta era vibratorer, sexleksaker, you name it. Men tvål och vatten går ju, nu skäller min hund, men jag undrar om det var något viktigt. Det var säkert en hund som gick förbi. Nej men det är superviktigt. De flesta, eller många... vibratorer, sexleksaker av olika slag går ju tvätta bara med tvål och vatten och sen låta torka ordentligt. Men det här är liksom som en desinfekterande spray som du sprayar dem med. Och det brukar jag göra och rekommenderar att göra. Även om du kan tvätta saker med tvål och vatten. Allt går inte att tvätta med tvål och vatten vill jag också säga. Men det som går att tvätta med tvål och vatten och gör det. Och sen använda en sån här typ av spray för att hålla allt hygieniskt och så. Även om ni bara använder produkterna själva eller med en partner, så rekommenderar jag ändå att göra det. För att du inte ska paja pH-värden och floror och gud vet vad. Är vi på nummer 7 eller? Det känns som att vi är på nummer 7. Nu ska jag se om jag kan få ut den i lucka nummer 7. Så är det, oj, en... ska jag ha ut den här lilla lappen. Ska säga exakt vad den heter. Aura, det är en produkt som man...
Jag kan inte säga namnet på den här produkten. Det går absolut inte. En av videorna blev nedtagna förra året för att jag använde ordet. Jag tror att många av er kan gissa. Men den ska ju alltså upp någonstans och den har ett stopp. Så det är ett ställe som alltså inte har ett naturligt stopp. Om det säger er någonting. Den är röd. Jävligt gullig. Ser ut som, det ser för övrigt ut som en P, vad heter det? En spiral. Men ja, en sån. Och den är röd. Den heter som sagt Ara. Plugg. Det är jättelätt att prata runt det här. Ni brukar ha väldigt roligt. Men ni brukar ha väldigt roligt med att höra, alltså i kommentarsfältet, när jag pratar runt om saker. I lucka nummer 8 så har vi ett spel, tror jag. What is this? Love language cards. Vad är det då? Vad ska jag göra med det? Det kanske står på kartongen. Love is a beautiful thing, for sure. Men det kan vara svårt att berätta om dina känslor och vad man är sugen på och sådär. Kommer hjälpa partners att... jag kan inte översätta så här snabbt. Will help couples discover each other's primary love languages so that they can keep expressing their feelings and experience deeper connections. Ändå en rolig grej en sån här. Jag tror att kanske många... inte bara köpa en sån här bara som är rolig, utan jag tänker att det här är en grej för många, typ att upptäcka lite nya saker, nya intressen, nya kinks, vad det nu är. Och då tänker jag att en sån där grej också där man också fokuserar på kärleksdelen är väldigt rolig. I like that. Ingenting hittills som jag inte tycker hör hemma. Inga tråkiga utfyllnader, ingenting. Oh, det här är en sån här intense gel. Om ni tänker typ nej, gud, nu hoppade jag över 10, förlåt. Jag ska gå tillbaka till 10. Men det stimulerar alltså, den är lite varm och lite stickig. Som kan då stimulera down there, eller på här, eller vart du nu väljer att lägga den. Jag hoppade över nummer 10, I am sorry. Jag är så svettig, jag har glömt ställa in min fläkt här. Jag måste gå göra efter den här videon. Jag är inte svettig, vill jag säga då, för samtalsämnet. Jag har absolut inga problem att prata om sex och samlevnad. Men jag är svettig för att det är varmt. Okej, okay. Sen har vi... jag tror att det är handcuffs. Nu ska vi se. Hålla fast det lite. Nu ska vi se. Oj, oj. Ja, ja. Det är det. Det måste vara det. Stod det en lapp eller? Stod det på kartongen eller? Förlåt. Måste bara säga att det säger rätt till er. Det har ju varit... Leg cuffs är det till och med. No handcuffs for us. Okej, då är jag med. Det här är alltså då för att kunna knyta runt foten. Och sen så kan du knäppa fast det på något vis. Jag har aldrig sett en sån här variant innan. Jag tänker att man kan knyta fast lite vad fan man vill, eller? Det är ju också nice för det är kardborreband runt hela. Så även om du har jättesmala... brister eller ganska breda, förstår ni, så kan man, okej, okay. Inte alls arg på det, tänker jag. Tror att det där med att binda fast och så är någonting som många, om man inte har testat det, är sugen på att testa. Och är man inte det så behöver man inte vara det, absolut inte. Men jag tror att många är intresserade av det, skulle jag säga. Spännande. Då var ju det där 10 då, men vi har ju redan öppnat 10, så det blir ju, eller 11 menar jag, så det blir ju nummer 12 nu då. Där är 13 sen, 12, 9 hoppade jag också över, men gud, nu är ni jättearg med mig. Jag bara hoppade vidare, jag bara sket i allting och bara, ordning, inte min grej. Sorry. Här är också, är det här, ja, okej, då måste det här vara handkassorna, precis. Vi har också fått i nästa lucka då, jag tar inte ut dem med den här, men det är också såna här handkass då, så de är lite mindre. Och jag kan säga direkt att det här var ganska schysst, eller... Jag tycker att det här ser ut som att det här är en ganska schysst konstruktion. Personligen så tycker jag... Jag vet inte om det är mitt kontrollbehov som skriker absolutely fucking not. Men jag har lite problem när det är, ni vet, typ kedjor eller typ... Alltså ni vet, en actual handcuff. För att allt jag tänker på är bara, gud, Lord have mercy om jag inte kommer ur den här. Det här känns som att jag skulle kunna slita av om jag verkligen ville. Förstår ni? Jag vet inte om det är så, men i min hjärna så funkar det så. Och ni vet kanske det, men, eller ni kanske har tänkt på detta när det kommer till sexuella grejer. Men är man inte bekväm och kan slappna av så blir det kanske inte alltid tvärbra. Och om jag börjar få panik bara någon, ja du vet, nej, men du vet, Lord have mercy. Det går inte för sig. Lucka nummer 12. Åh, gud vad svårare med att få ut ur den här med naglarna.
I lucka nummer 12 så har vi också en blindfold, alltså en för att mörklägga rummet. Nej, mörklägga dig från rummet. Ja, ni förstår vad jag menar. Det är alltså en så att det blir mörkt. Också en rolig grej tycker jag. Jag älskar att det finns en manual för den. Det kommer en manual. How to use an eye mask can be a powerful tool for spiritual exploration och intimacy with your partner. I agree. Det tror jag verkligen. 13 var ju här uppe. Gud, det är väl en lång video det här eller? I 13 så är det. Ja, en styck lös. Ja. Jag kanske kan säga det ordet, men jag tror att ni kan gissa. Det är alltså en sugpropp. Jag vet inte om ni ser ni här nere. Ja. Den sitter här nu. Leksak. Det är en fidget. För alla oss med spicy diagnoser. Så det är liksom en leksak. Oj. Vilken jävla sugpropp. Helvete. Den här heter Atlas. Okej. Sugpropp. Okra. Vad hade vi sen då? 14 kanske. Och i nummer 14 så har vi, vad har vi här? Åh, det här är lite tråkigt dock får jag ju tycka. Det här är alltså en toy bag, alltså en liten påse i och för sig. Någonting man behöver, kanske vill bara ta en påse eller en låda. Och som du kan förvara dem i. Lite tråkig lucka med det sagt. Jag vet inte om jag lägger tillbaka alla de här, jag kom på att jag kommer ta ut dem för bilden, nevermind. Men, lite tråkig lucka men inte katastrof. Det ska ju ändå förvaras någonstans. 15 då, den är här är det. I nummer 15 så är det. Oj, nu slängde jag iväg lilla manualen, också vad namnet hette. Här är också en vibrator. Men gud! Jag har aldrig sett en sån här variant innan. Åh jävlar. Nu ångrar jag att jag slängde iväg manualen. Alltså jag kan ju gissa vad jag ska göra med den. Men jävlar vad den här liksom. Den här gillade jag. Oh my god vad roligt. Och laddade givetvis. Okej, jag hade sett en sån variant utav vibrator innan, men det är klart det måste väl vara lite så här nya nymodigheter. Det kanske inte är allt något nymodighet, jag kanske inte är insatt nog. Men jag tänker att det, här kanske det står mini wand massager. Wow, okej, ja, why not? I'm excited about it. 16, där har vi Fia med knuffpjäser. Någonting säger mig att det inte är Fia med knuff. Ah, okej. Okay. Det är bröstvårts. Suckers. Jag vet inte vad det är. Ja. Det ser ut som Fia med knuff. Nipple suckers are perfect for beginners as you can help your to discover your kinks. Because these nipple suckers work with a vacuum, they provide a safe and non-invasive way to explore new sensations. Inte arg på det heller. Om jag får säga så själv. Spännande. Bra mix hittills i den här kalendern måste jag säga. Riktigt bra mix. Jag tror att det finns liksom lite här för väldigt, väldigt många. Var det där 17 eller? 17 var vi på nu ju. Nej men verkligen en trevlig mix hittills. Måste jag säga. Ska vi se vad det är i 17. Också en vibrator tror jag. Aha. The favorite of the favorite. Bland många kan jag säga. Det är en klassisk liten kanin. Och då tänker ni varför. Ja, jag tror ni kan gissa vart den här ska någonstans. Och här har vi då kanindelen. Som då ska på en annan del. Ska se. Ibland är de ju laddade och ibland inte. Jo. Jävlar. Vad den här kaninen jobbar på. Åh jävlar vad han vibrerar. Åh herregud. Hade jag haft löständen så hade jag vibrerat ur löständen och hållaren så här.
Okej. Okay. Rabbit och det, man ska inte säga det ordet för det, även om kanin är det svenska så fattar det direkt vad vi pratar om. Jag tror redan att jag har redan skjutit mig själv i foten med den här videon tror jag. Det här, den heter i alla fall Viva. Och det här är ju som en väldigt, väldigt klassisk vibrator liksom. Jag tror att många som har haft en vibrator någon gång har haft någon typ av variant. På en sån här. 18. I 18 så är det en piska. Small flogger heter den här. Smart flogger. Det finns alltså olika storlekar på floggers. Det är alltså en styck piskelig pisk. I fejkläder skulle jag säga att det är. Perfekt med ett litet handtag så du kan hänga upp den vid sängen när du är färdig. Om man känner sig, vad heter det, modig nog att göra så. One styck floggish. Okej. 19 har vi här nere. Jag är så varm nu, det bara rinner om mig. Vi ska se. I lucka nummer 19 så har vi... Oj! Det här är en position dice. Vi ska se här. Jag vet inte om ni ser. Jag kanske ska hålla för mitt ansikte. Det är då fokus brukar vara bättre. Det är alltså en stor tärning som visar lite olika positioner. Och så kan man... Slipper man välja. Oj, det här ser jättejobbigt ut. Jag tar en annan. Åh, gud vad jobbigt. Ja, kanske inte. Jag får se, jag återkommer. Nej, jag återkommer inte. Förresten, jag kanske är bekväm med att prata om sex. Men jag tror inte att Fredrik är så bekväm med att jag pratar om vårt sexliv. Om ni förstår. So I'm sorry, I will not be updating you on that one. 20 har vi här över. Ska se. Men gud. I 20 så har vi... Jag har ingen aning. Jag håller på att slänga iväg manualen igen. Aha! Det här ska alltså gå runt ett könsorgan. Och eftersom hål inte går att ha runt så kan ni gissa vilket könsorgan jag pratar om. Och man kan, det är alltså en så kallad ring. Och man kan då... Ska se om jag kan få igenom det här, var inte det lättaste. Adjust it, förstår ni? Det har jag aldrig sett innan. Den här typen av ring finns ju i många olika varianter. Men jag har aldrig sett den som går att justera tidigare. Det tänker jag är bra för dem som har något annat än typ... ska man säga standardstorleken eller? Jag tänker att det inte riktigt är rätt. Men ni förstår vad jag menar. Någon som har svårt att hitta bland de typiska ringarna. Förstår ni? Så tänker jag att det är jävligt nice med en adjustable one. 21. Där har vi en massagegel i vanilj. Det är som att de har gjort den här kalendern för mig. Massagegel. Alltså det är till kroppen massage. Jag gissar att man kanske kan ha den i runt också. Men jag tänker att det är framförallt för att massera kroppen och vaniljdoft. We like that. Eller jag gör i alla fall. Det vet ni ju över det här laget. Lucka nummer 22. Där har vi... Jag har ingen aning. Jaha, det är bara en... Ja, det är en massage. Alltså som man kan massera, gissar jag, på kroppen. Nu är jag så jävla klibbig och svettig så det går inte att dra den någonstans. Det står bara Celeste heter den. Massager. Okej. Det är nice. Jag tänker att man behöver inte använda det i sexuella sammanhang heller. Utan man bara vill få en liten massage. 23 och 24 left. Jag plockade upp lite där i mitten men... Nu ska vi se här. Och i näst sista luckan så är det Love Vouchers. Ha. Det är typ så här. Jag vill ha det här idag. Det är som kuponger typ. Ändå gulligt. Det måste ju vara någon typ av utformade sån här. Du kan inte bara lägga in 24 vibratorer. Även om jag tror att många av oss, i alla fall med min uppsättning av köns... organ skulle kanske uppskatta 24 vibratorer, men jag tänker för lite spicets skull så kanske det ska vara något lite annat. Och för att inte prislappen ska vara 80 000 kronor liksom. Så är väl såna här saker helt okej tycker jag. Men nu ska vi då se vad det är i den sista luckan i den här Naughty and Nice kalendern. Och i den
vad i Couple Toy. Oj oj oj. Ja. Oj jävlar. Om jag ska vara ärlig så tror jag att det ska vara en på utsidan och en på insidan. Flexible. Okej. Flexible arms. Okej, jag måste nog gå och titta på en utbildningsvideo i den här. Nu menar jag inte en P-rulle, utan nu pratar jag om till exempel Lastly. Jag vet inte om de har det exakt, men det brukar finnas lite sån här, ja men du vet, någon stackare sitter där och berättar om vad man kan, hur man kan använda dem. Jag vet inte om jag har spicy nog fantasi för den här på egen hand. Men okej. Okay. I'm not angry about it alls faktiskt. Och med det så har vi öppnat lucka nummer 24 i Naughty and Nice adventskalender. Jag har fått den här som sagt ifrån Lastly. Fin kalender tycker jag. En av er kan vinna den här nedanför. Jag tror inte att jag behöver sammanfatta den här kalendern jättemycket. Ni har ju sett vad det är. Jag tror att det verkligen handlar om vad man har för sexuella preferenser. Om vad man vill ha i en sån här kalender. Jag kan liksom inte säga om det är bra eller dåligt och sådär. Men jag tycker att det är en rolig mix. Det känns verkligen värt prislappen. Och det känns som att man kan ha en väldigt rolig vinter tillsammans med sin partner eller sig själv. Eller partners för den delen. Om man köper en sån här. Så jättekul, finns på Lastly. Det finns också att köpa på andra ställen. Jag länkar kanske någonting här nere. Men jag har som sagt fått den av Lastly. Och tack så jättemycket Lastly för den extra kalendern. Och glöm inte bort att följa dem på TikTok för att det är verkligen superroligt. Tack för att du kikade då. Så syns vi igen i min nästa video.